från coacherna här med Annika Andersson. Annika, professor Fredrik Nyström sågar nog hälsotrenden. Att gå ner i vikt gör oss inte friska. Vitamintillskott är skadliga. Motion är verkningslöst mot övervikt. Ekologisk mat är bullshit. Sen i somras då så har jag ju gått ner 87 kilo. 87 pannor alltså? Ja, sen i sommar, det är helt omöjligt. Alltså. Nej, det gick. Ja, men hur fan går det till alltså? Då? Jag gick ner, jag sket ner mig 49 kilo på 3 dagar. Det finns andra metoder också. Man kan ha den här pilutta dig metoden. Pilutta dig, vad är det för någonting? Man käkar ärtor via näsan. Man går ner satingen så mycket ska jag tala om för det. Pilutta dig? Ja, sen kan man jogga. Jogga? Jogga, jag joggade här en veckan och mötte då Johan och David och tänkte hipp hurra, här kommer Bumbi björnarna. Det var väldigt roligt. Alltså, hur många bantningsskruvar har du gått igenom? Jag har gått igenom 12. 12 stycken? Ja, sen som kvinna är det ju väldigt viktigt också att man tränar sin bäckenbotten. Okej. Att man gör sina knipövningar ordentligt. För annars kan det bli lite droppen dripp och droppen drapp här. Det är inte så himla roligt, det ja, vet nej, vi alla. Ja, det låter ju obehagligt det där. Men alltså, hur brukar du träna annars då? Är du en gymtjej? Ja, och jag brukar knipa så att läpparna små utav bär är och blå. men jag tänkte om vi börjar med ett litet upprop kanske. Okej, vad är det för någonting? Får du ett upprop, det är ett sånt som man, du vet, ja, det är inte så lätt, det är inte så gammal. Men alltså, man ropar upp namnen sådär på dem som är. Så vi ser, vänta lite grann, ska vi se här. David Batra. Ja. Säger man så? Mm. Han är sjuk. Han är sjuk. Så där. Du, Batra, är du snäll att ta av dig mössan? Okay. Här, Soran i Soran, ja. Så, är det du? Det är inte Sören. Nej. Nej. Anders Est, är det du? Ja, det gör jag. Mm. Är det du som ska på hemspråksundervisning i skolan? Ja. Då kan du du kan gå nu direkt. Kan jag gå direkt? Okej. Men jag tycker vi går tillbaka till den här och pratar om bantningshysterin. Vad tycker du om bantningshysterin? Alltså, är den överdriven? Ska vi inte ha lite mer mulliga människor bland oss? Är det inte trevligare? Nej, det ska vi inte ha. Hörde du det så snabbt jag svarar? Så kan man göra ibland för att snärta till ett ganska dåligt svar. Så kan man liksom klämma till den sådär lite grann. Okay. Kan man göra. Ja. Får vi se vad han kommer med för fråga. Jo. Tycker du om smala eller tjocka människor? Jag tycker om smala människor! Så kan man göra, vet du. Ta till en rolig dialekt. Ja. Ja. Det har ju inte du, men den där lite stötiga, läspande stockholmskan kommer att funka för dig också om du bara ger dig tid. Ja. Ja. Lite grann. Du skulle kunna driva med din invandrarbakgrund. Det är väldigt ovanligt. Dra sådana här skämt, vet du. Ja, morsan är så hårig så bikinilinjen växer ihop med överläppen, mustasch. Alltså sådana grejer kan du köra. Tack så mycket, Annika Andersson.